så roligt att den förra filmen vi gjorde om Anders blev så uppskattad. Många som har tittat, många som har kommenterat och skapat mycket funderingar hos folk också. Så även hos oss själva. Så vi kände att vi behöver nog reflektera över det här i några filmer. Vi har ju själva skog och man funderar ju en hel del på om det är rätt att kalhygga, plantera och sköta det enligt trakthyggesmodellen. Eller om man ska försöka och förändra mot något annat. Jag har tre klipp ifrån filmen som vi gjorde om Anders som jag tänkte prata lite mer om. Så vi börjar med att titta på det första klippet. Jag har ju inte levt så länge, liksom. Född 77. Man förhåller sig så jäkla mycket till att det här är så jävla tydligt en skogsmark. Men så tänker jag när morfar gick här, då var detta betesmark. Och det var lika naturligt för honom som att det är naturligt för mig att det är skogsmark. Alltså jag kan relatera väldigt mycket till det Anders pratar om när han pratar om sin morfar och sin släktgård. För vi bor ju på Sundhult som då har varit i min släkt sedan 1600-talet. Och mycket av det han pratar om hur marken har förändrats genom åren. Samma sak gäller ju här. Det vi ser som skogsmark, det var inte alls skogsmark i början på 1900-talet. Och vi kan ju också förändra marken och förändra skogen efter hur vi ser skulle vara bäst. För oss, men också för kommande generationer. För det är ju tack vare att mina släktingar bakåt i tiden planterade skog på det som då var ljunghed. Som vi har den skogen som vi har idag. Men sen blir det ju inte alltid som man har tänkt sig. Mina förfäder planterade skog som de hade tänkt att kommande generationer skulle kunna avverka. Istället så kom det en storm som hette Gudrun. Och som blåste ner en hel del av vår stora skog. Som vi hade tänkt att avverka inom bara ett par år. Och där gäller det ju att vara ödmjuk inför naturen. Och för att man inte alltid kan styra allting. Och med tanke på att vi då inte vet vad som kommer att hända. Då tänker jag att det vi kan göra det är att behandla så små områden som möjligt på olika sätt. För då kan vi riskminimera. Och förhoppningsvis så är det inte jättestort område som blåser ner om det gör det. Eller drabbas av granbarkborre eller något annat. Nu är det ju beståndsindelat ändå. Eftersom det är skött så tidigare. Så man har ju olika skiften med ganska raka linjer emellan. Men från mig och framåt, så länge jag håller på i alla fall. Så blir ju skogsbruket mer individanpassat träd för träd. Och sen kan man väl tycka att det blir lite duttigt och sånt, men jag är ju en självverksam skogsägare. Jag har det här trädet stått och växt här i 95 år. Så kan jag lägga en eftermiddag på att gå och klava och snitsla upp de träden jag kan ta innan jag hugger ner dem. Jag har råd med det om man ser det ur ett skogligt perspektiv. Som självverksamma kanske vi kan kosta på oss att vara lite duttiga, som Anders säger i filmen. Det jag tänker på först och främst det är att vi kan anpassa vad vi hugger varje år. Om det är höga timmerpriser det ena året, ja då kan vi ju välja att hugga lite grövre det året. Är det högre brännvedspriser ett annat år eller massavedspriser så kan vi anpassa vad vi hugger just då. Och vi kan även låta maskinerna stå om det blir blött och inte någon tjäle. Har vi för mycket kapital bundet i maskinerna, ja då kan vi inte göra det. Då blir vi tvingade att köra. Men Anders, som då har sin traktor och huggavagn, han kan välja hugga bara 2 veckor på året och få ekonomi i det. För han använder traktorn i resten av jordbruket. Och vi som har flera olika verksamheter, vi kan välja att nej, nu kör vi inte för nu har vi inte tjäle, nu gör vi någonting annat på gården istället. En annan fördel med att ha egna maskiner och då mindre maskiner, det är ju att vi inte behöver få sådana stora stickvägar. För får vi stora stickvägar, ja då förlorar vi ju hela idén med att bara ta ut de träden som vi har tänkt oss. Måste vi börja med att hugga en jättebred stickväg, ja då ryker ju de små träden också. I vår skog här i Sundhult,
Här har vi ganska så smala, slingriga vägar. Och det beror ju på att här har det varit gallrat manuellt. Och sen har man kört ut med lite olika typer av maskiner eller häst. Och det man märker ganska tydligt när man själv kör, det är ju att bredden på stickvägen, det handlar ju inte bara om maskinens bredd, utan även maskinens höjd. För om man har det som vi har det, ganska så stenigt och ojämnt, då kommer ju maskinen luta och man kommer att gå emot träden med överdelen på maskinen om vägen är för smal. Och både vi och Anders har ju en väldig fördel av att vi bor på gården där skogen finns. Vi har ju skogen precis intill. Och det gör att vi kan ta vårt fordon. Anders kan ta sin traktor i sin huggavagn och vi kan ta vår malva. Och så tar vi med oss motorsågarna ut och hugger de träden som vi ska hugga. Och sen tar vi med oss timret tillbaka. Och på det viset så kan vi ju få billiga drivningskostnader utan att ha en jättestor skotare. Vi kanske inte ens har lasset fullt. Och på det viset så kan vi jobba de korta dagarna som Anders beskriver i filmen. Att han har jobbat 3-4 timmar, för det är det som passar hans familj och hans situation för tillfället. Här gjorde jag ett exempel på en stock som var 37 cm som jag bara tog ifrån listan. Nu är detta, men det är ungefär den. Man får inte ta med barken och så där. Det är lite klenare än den. Då skulle jag kunna, nu blir det ju jättemycket skövel då, men då testade jag det att lägga in då och såga 45-145 regelvirke. Och då skulle jag kunna få ut 8 stycken sådana av den. Om det här hade varit toppmåttet också får vi väl tillägga. Nu ligger det i rotändan ut då. 8 stycken. Och skulle jag då ta byggmaxpriser så hade det genererat värde på 1762 kronor. Nu säljer jag den här till en sågverk och då är samma stock har ett värde på ungefär 530 kronor. Så det finns 1200 kronor att spela med där för att sälja detta som en träråvara istället då. Ja, det här är ju såklart väldigt inspirerande för oss som nyligen har skaffat ett bandsågverk. När Anders räknar här på skillnaden mellan att sälja en stock till ett sågverk och att istället sälja virket direkt till en slutkund. Det finns alltså 1200 kronor här på denna stocken att hämta hem i att såga den och sälja den direkt till kund. Det är ju inte så att det blir billigare för oss att såga än för ett storskaligt sågverk. Det blir inte billigare för oss att ha kontakt med en kund och sälja. Men det som skiljer är ju att det är vi som får pengarna jämfört med någon annan. Pengarna stannar lokalt här i bygden. Det är ju samma sak när vi säljer köttet i vår gårdsbutik. Det är vi som tar timpengen att frakta djuren till slakteriet, att hämta hem köttet, att hantera köttet i butiken. Vi får timpengen för det. Och det gör att vi kan leva på en småskalig gård. När kanske någon annan säger att nej, en så liten gård kan du inte leva på. Men det handlar ju om att produktionskostnaden för en vara är ju oftast den minsta delen. Och genom att vi förädlar och även säljer så får vi hela kakan. Och på det viset så gör det att vi kan leva på vår småskaliga gård. Men nu så har dottern sagt att pizzan är klar. Så jag säger hej hej från Sundhult.